And then next time, wait, you're picking ninja! You're picking ninja! Hammer the ninja! Hammer the ninja, joke again! Oh my god, I'm coming to it! You have a 6 stick now! 6 stick now! Bah! You have a hack! Bah! You come out of a 6 game! Vad fan ska det här vara bra för? Vad fan är det här? Vad ska man ha den där till? Jävlar vad man hoppar högt! Ja men vad fan har man då till? Om du tänker. En builder fight. Ja. Vad ska man göra med den? Ett berg. Just det, man kan använda det för att hoppa ner. Skiljan hade den här. Vad fan kan man ha den där?